Det här är Tea Party. Prenumerera på den här kanalen och gilla det här klippet. Tack så mycket! Lurar er allt med den rubriken. I den här serien så ska jag spela PM Player runt om i Sverige. Det här är ju den viktigaste anläggningen som finns i Sverige. Det är här man vågar ta sina första steg som golfare. Inte så mycket fasad och grejer, utan ut, spela golf, vi ska få en boll i ett hål. Vi börjar väldigt nära där jag bor, Jarlabanke, GK. Du har väl inte glömt att betala din avgift? Nej, det ska vi göra nu. Rättan 260 meter klart, vi kör lite driver. Jarlabanke GK består ju då av två slingor. Prästegårdsslingan som är så här 60-90 meters hål. Och här då Skogberga som är, det är fullängdsgolf liksom. Bättre vy på ettan. Drivbart. En gul och en röd flagga. Jag såg på skylten av åttes till fotgolf, så jag gissar att den röda är fotgolfflaggan, den lilla. Definitivt fotgolf. Man med lite upp och ner av en filtallrik här. Oj, oj, oj. Den är out på alla andra golfbanor i hela världen. Jag är ganska lättroad när det gäller golf. Jag är från Malmö. Och där har vi Hyllekroken man kan cykla till. Jag bodde söder om stan i Stockholm. Då kunde man cykla till Björkhagen och spela golf. Jag tror det var typ 7 korthål. Roligt. Här börjar vi med drivbar par 4 på Jarlabanke. Och sen så ett par 5-hål. Helt själv, sommarkväll. Det är kul med golf. Även om det är liksom matt och enligt många skit. Ändå fin liten par 5 med lilla bäcken här framför. Det var väl fin. Ett under. Minst sagt spelbart i varje fall, det kan man ju säga. Maskrosbekämpningen är kanske inte det de sliter med på Jarlabanken, men så golf är kul. Och det är brett och det är lätt. Och det är så här vi ska introduceras till det här spelet. Älskar det. Okej, nu är jag vilse. Det var tydligen 7:an jag gick till. Par. Ja. Tjena. Det var ju 2 skyltar där. Dummer. 4,95. Brett. Varje gång jag ska gå över en bro måste jag känna att jag är pytteliten nervös faktiskt. Den här. Den här var en stock. Där går vi. Medigt. Sveriges myggigaste tid, det kan jag lova. Buske där vänster om björken. Bakom där grin. Det är ju brett som sagt. Himmel. Bra chans här för dem som kan chippa. Ja, här är lite kul då, dogleg par 3. Det är liksom okej för mig som apexar en järnia. Men för alla stackars pain play spelare som kanske är lite nybörjare så. Men det är ju att spela sig runt, det är taktik. Boogie golfare. Bra nia, men rakt över träden, så det är ändå lite nervöst. Jag hörde ingen ljud. Den gick över. Där. Ett mycket filtallriksgrin. Rätt avancerat. Så man får öva från början på den här banan. Här finns alltså en svart tee. Par 5.
568 meter. Glöm det, säger jag. Jag vet inte om man uppfattar det i kameran, men det här är ju inget grinområde man går för liksom. Där var den. Den höll sig kvar. Att de ändå har en svart tee. Lite sådär som att borrat är greenkeeper. Ja. Men det är kul och mysigt. Ni får säga vad ni vill. Vissa slag måste man bara slå när man har halvsett. Saknades några klubbor där. Nej, Sven. Sätta den här lilla då. Där ja, tillbaks på par. Det blir så mörkt, jag ser ingenting. Ditåt. Kikan. Jag kan inte träffa flaggan, så jag chansar på att det röda huset är pin high. Det kunde jag skjuta på. Lite duffat. Här i grinområdet då. Röda huset var inte riktigt pin här, utan är typ 40 meter längre bort. Så den där duffen var skitbra. För jag är pin här, eller lite förbi till och med. Vi provar. Ja, det är ju bra pepp innan i varje fall. Lilla månen har kommit fram. Par, två putt. Där ska du vara birdie. Men det är ju sådär, jag toppar i chippar. Alltså det kostar mig så mycket. Alltså, jag känner mig inte trygg med den slangrullen där. Vad ska då en nybörjare göra? På den där jäveln. Det är bra, det är en spion till. Såg ni den toppen? På par. Ja, Jarlabank GK Skogbergslingan 12 hål. Lätt, brett. Jag fick självförtroende. Jag hade väldigt kul. Det är klart att om man är snobb så kan man hitta massa grejer att klaga på. Men gå ut så här ensam en sommarkväll och golf går faktiskt ut på att få en boll från 10 till ett litet hål som är 10,8 cm. Och då tycker inte jag det spelar så stor roll hur det ser ut. Och sen så jag får självförtroende som har spelat golf jättelänge. Här ska nybörjare vara, ha kul. Där är golfen är enkel och härlig. Ja, de är så viktiga de här anläggningarna. Gillar ni den här serien där jag ska spela PM Play Golf, så klicka på tummen upp och kom ihåg att prenumerera på den här kanalen. Och på nästa bana, då kommer jag ha sällskap. Och så nära hem här bara.